Tjena moss. Ja, det visar lite här då. Här går vägen. Här är Tysberga. Det är vägen här som går. Vet, som trafikerar det. Alldeles trafik och så då. Bilar och bussar och allt. Kör här. Kan man säga. Jag ser ju själva. Jag visar nu på Bagge. Där ligger macken. Ja. Bara lite i trädgården här. Ni ser. Här växer det vinbär, röda vinbär där. Busken där då. Café där också. Le Monde heter det. Ja. Här står vi under en fin gran. Silvergran. Den får man inte ta. Hoppas ni har det bra i alla fall där ute. I värmen. Var rädda om varann. Vi synes. Tjabba tjena.